Äntligen kan vi bjuda in dig till poesivandringen Slottsparken. Vi har kämpat ett år och det är Malmö, vad drömmer du om? Det är världspoesidagarna, det är mötesplats Dampfrigården och Tuppen. Det är elever på Latinskolan, på Dampfriskolan, det är ABF och inte minst projektet är finansierat av Arvsfonden. 18 mars klockan 16.00 är du jättevälkommen hit framför Pegasus. Där startar vi på en poesivandring som Angela här ska berätta om lite mer. Jag vill bara så att ni är alldeles trygga, att ni ska veta att vi följer Folkhälsomyndigheternas rekommendationer och vi kommer att se till att allt är tryggt hela vägen. Då lämnar jag över till dig, Angela. Tack så mycket. Jag säger också mycket välkomna. Jag heter Angela Garcia och är producent till Världspoesidagen som är ett arrangemang som samlar poeter från andra länder med poeter från Lund och Malmö. Men framförallt det handlar om ett samling med publiken. Publiken som liksom vi vet att poesi har en mycket viktig roll i mänsklighetens liv. Och programmen vi ska göra är att promenera kring världen här. Vi ska göra tre olika stationer, kan man säga, med poeter från fristadsförfattare som kommer från framförallt länder där de har blivit uppsatta mot mänskliga rättigheter och hamnar här i Malmö och utvecklar deras liv här i Malmö. Och det är det som är så fantastiskt med det här projektet också. Därför att det är ett samarbete mellan unga och äldre, professionella och amatörer. Och alla har samma kärlek till ordet, till poesin. Och får vi en liten provsmak, Angela? Absolut. Vattnet väntar aldrig, dansar i dunklet. Blöt rörelsen, den stora handverkaren, tar det i besittning. Med snabba händer förvandlar han den till ögonhåla. När han genomborrar det färdas de i hans axel och samlas i tomheten. Anemon anemorosa som när hon en gång slagit ut låtsats stillhet i middagsljuset. Fröet ansätter impulsen tills trädet reser sig. Anlägger i grenverket en katedral för att regnet ska tåla. Torslinderska ändå dansar hon med torsten i spiral. Aldrig stilla annat än för att flyta. Vattenbär som för att kunna säga att falla tillgriper minnet. Utan brådska häller dimman sin mjölk bland grenarna. Bläcker den vertikala ebenholsen för mörkret att darra. Men lindar inte in det bitterljuva talet i grådor och nätskärror. I torstens finns dess vatten. Du är denna timme. Du är denna stråle som avslöjar dig. Denna törst som bränner din timme. Den som älskar dig vet inte var du är på väg. Den som vill veta fruktar dig. Alla du älskar ryms i din tid. Trots att din tid inte tillhör någon. Varje horn av världen blandar sina lagar i ditt blod. Du vill göra dig fri, slita av dig historien, använda din röst, läckens njutning. Är du intresserad av att komma och
gå en poesivandring med oss så kan du anmäla dig på Facebook-eventet eller ringa till Imagines del Sur, Malmö, vad drömmer du om? 040 97 53 64. Och kom ihåg, det är bara 8 personer som får gå med oss. Så det blir ett väldigt exklusivt arrangemang. Och ta på dig gott med kläder, för det kan bli kallt. Vi ses! Vitsippor trängs under asp och björk. Solstrålar dansar bland snåren. Kvällen som nyss var så vintermörk gav plats åt den ljusrika våren. Kvällssolens glitter i skogens sjö. Koltrastens drill över viken. Vattnet har pudrats med pollenfrö. Det porlar i bäckar och diken. Körsbärens träd står i rosa blom. Växternas lövverk är spröda. Livet som brådstörtat återkom får livslust och glädje att flöda.